Nu ska vi ta och rita lite mera linjen, men efter att vi har ritat linjerna så ska vi ta och titta lite på värdena, det vill säga vilket värde den här har. Det vill säga lite var linjerna ligger och sen också någonting som kallas till nollställe. Så det blir den här filmen. Men först ska vi rita två stycken linjer. Som du har gjort när du har övat så har jag sagt att du får välja precis vilka värden du vill på x. Och nu har vi helt två stycken. Inga krusiduller där med de ekvationerna. Så vi kan helt, precis som tidigare, välja 0, 1 och 2. Och 0, 1 och 2. Lägg in på x:ets plats din nolla. Och så räknar du ut att vad blir då motsvarande y-värde. 2 gånger 0 minus 2. 2 gånger 0 är 0. Och så minus 2 så blir minus 2. Alltså punkten 0 minus 2. Ligger på linjen. Lägger in en etta på, x:ets plats. Så 2 gånger 1 minus 2 blir 2 minus 2 som är 0. Det vill säga punkten 1, 0 uppfyller det här kravet. Och sen till sist 2 gånger 2 minus 2. 2 gånger 2 är 4 och 4 minus 2 är 2. Alltså punkten 2, 2 uppfyller också det här kravet. Nu kan vi ta rita alla lösningar till den första ekvationen. 0 minus 2, 1, 0 och 2, 2. Här har jag alla lösningar till den. Nu märker du att det går, varje gång jag går en ruta till höger så går jag två uppåt så att du vet var du kan ha hjälp lite längre ifrån också. För att samma mönster uppfyller den ju hela tiden. Där. Och kom ihåg att skriva linjens ekvation vid linjen så att du vet vilken som hör ihop med vilken. Den andra uppgiften, eller andra linjen, lägg in istället för x en nolla, alltså minus 0 plus 1 är lika med 1, alltså punkten 0, 1 uppfyller ekvationens krav. Minus 1 plus 1, det vill säga byt ut x mot 1, minus 1 plus 1 är 0, alltså punkten 1, 0, det vill säga talparet uppfyller linjens ekvation. Och sen minus 2 plus 1 är lika med minus 1. Så den tredje jag har här för att hitta var alla lösningar till ekvationen finns är 2 minus 1. Pricka in punkterna. 0, 1, 1, 0 och 2 minus 1. Den här går genom diagonalt. Så kan ha lite hjälp där uppe med det så att jag får det att luta. Det är det negativa med att ta de här punkterna eller välja dem så nära varandra att det kan ibland bli lite snett om att man sen ser mönstret. Så ibland kan det vara bra till exempel välja minus 3, 0 och plus 3 till exempel så får du dem lite längre ifrån varandra punkter så det är lättare att rita linjen. Och sen ännu skriva in linjens ekvation. Sådär. Nu tänkte jag att vi ska titta att vilka hurdana värden har y-koordinaten? Man brukar tala om linjens värden eller funktionens värden. Det vill säga, om vi börjar med den här nu, den här linjen. Hurdana värden är det på y-koordinaten här? Det vill säga, här är y-koordinaten 5, där är den 4, 3, 2, 1 och så vidare. Det vill säga, den är positiv. Alla de här värdena är positiva. Så här är alltså linjen positiv. Om vi tittar på den här linjen så har den här har den y-värde 6, 5, 4, 3, 2 och så vidare. Det vill säga här är alla y-koordinater positiva. Var är de då negativa? Om vi tittar härifrån så här är den y-koordinaten minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2 och så vidare, minus 1. Det vill säga här är de negativa. Och på motsvarande sätt blir ju också den här linjens y-koordinater negativa här. Så om du tittar alltså på varje punkts y-koordinat så är den negativ här. Det vill säga linjerna har negativa värden under x-axeln och positiva värden ovanför x-axeln. Men vad händer i
den här punkten. Vad är y-koordinaten där? För båda linjerna faktiskt. Det råkar bli så att de här på samma ställe. Jo, där är y-koordinaten 0. Det vill säga det talas om linjens nollställe. Där linjen skär x-axeln hittar vi linjens nollställe. Och det här kan man faktiskt också, förutom att rita ut och titta var den blir, så kan man räkna fram det. Jag tänkte att vi skulle ta ett sådant exempel. Att vi räknar ut vad är linjens nollställe. Om vi tar till exempel den här linjen, 4x plus 2. När är y-koordinaten 0? Det vill säga, vad är nollställe? Gör det till en ekvation, flytta, byt ut alltså y mot en nolla. Och så löser du den. Att vad blir x-koordinaten när y ska krävas att den är 0? Nu är vi vana att ha x över på vänstra sidan, så börjar med att flytta den till den sidan. Och sen löser du den helt vanligt, den här ekvationen. Minus 2 först, så får jag 4x är lika med minus 2. Och sen dividera med 4. Alltså x är lika med minus 1/2. Så den här linjen, om jag skulle rita den, skulle jag få den att nollställa här. Här ska den gå genom x-axeln i minus 1/2. Lycka till med att hitta nollställena för linjerna.